bjuder äntligen på finväder. Jag är nummer två. Och vi är tre. Och så har vi en där till. Det är gott. Det är snyggt där. Känns han bra, Micke? Ja, det känns okej. Det känns starkt då. Ja, det är bra. Vi får se vad som kommer upp här. Ja.